Hej! William Grönlund heter jag och jag är talesperson för Klimatalliansen. En alldeles ny rörelse som är på väg mot riksdagen. Jag roade mig är väl kanske fel att säga, men jag kollade upp temperaturerna i övriga Europa för ungefär 2 timmar sedan. England toppade på 39 grader i skuggan som högsta notering. Frankrike hade också 39 grader som högsta notering. Spanien 35, Italien 37 och till Sverige finns prognosen imorgon på 35 grader. Det här är en väderhändelse som händer just nu. Men också Italien har den senaste månaden haft väldigt, väldigt höga temperaturer. Minns ni Indien i maj när döda fåglar föll ner från himlen på grund av att de var uttorkade i hettan? Det händer nu. Klimatkatastrofen är här. Vi måste agera gemensamt. Klimatalliansen menar att det här är en fråga som vi inte kan likställa med andra politiska frågor. Det här är inte en trafikfråga, inte en fråga om kriminalitet, inte heller en fråga om dagisplatser. Det här är en fråga som går utöver alla andra politiska frågor. För det handlar om vår gemensamma existens. Det är en existentiell fråga. Det handlar om liv och död. Och av den anledningen så måste vi agera nu och vi måste agera gemensamt. Vi kallar oss för en allians. Därför är det inte längre läge att göra det här till en partipolitisk fråga. Det här måste vara en fråga där alla våra politiker agerar gemensamt därför att det är ett katastrofläge. Oavsett om du är moderat, vänsterpartist eller socialdemokrat så har vi ett gemensamt ansvar för det hem som vi kallar jorden och våra gemensamma barn. 1988. Några av er kanske minns det året. Några av er som är här idag fanns inte ens 1988. Det var det året, alltså 34 år sedan, som koncentrationen växthusgaser i atmosfären passerade den gräns som var säker. Sedan 1988 har koncentrationen växthusgaser i atmosfären varit alarmistiskt hög. Och sedan dess har det fortsatt öka. Det finns politiker och det finns aktiva som vill göra gott, men det har inte räckt. Därför att klimatfrågan har gjorts till en fråga bland alla andra, när det verkligen inte är det. För fixar vi inte klimatfrågan, då fixar vi heller inga andra frågor. Nu är det ett väldigt, väldigt, väldigt allvarligt läge. Idag är koncentrationen uppe i 420 ppm. 350 som vi passerade 1988 var den säkra gränsen. Och temperaturerna stiger som på beställning. Det fortsätter hela tiden uppåt. Och forskningen idag är glasklar. Vi kommer inte att klara 1,5 grader. Det finns inte på kartan. Det klimatologiska systemet buffrar så mycket så att vi redan har 0,4 till 0,6 graders ökning. Även om alla koldioxidkranar skulle vridas stängas idag. Så allvarligt är läget. Även om vi stänger all koldioxid, alla växthusgaser idag, så kommer vi att landa på en temperatur på 1,6 till 1,8 grader. Givet att vi på den vägen inte råkar ut för några tröskeleffekter. Där naturen själv förstärker katastrofen långt bortom våran kontroll. Det är allvarligt. Det är inte vanlig politisk fråga. Det här är inte ideologi. När det brinner så är det förnuft att gemensamt släcka elden. Jag brukar använda en liknelse. Jag brukar säga att politik är ungefär som att bygga ett hus.
Först bygger man huset. Och sen så är det någon annan byggherre som kommer in och bestämmer ett tag. Lägger till någon vägg, kaklar något badrum. Så byter man ledning. Man river någon vägg men säger att den där som stod där, den ser bra ut, så den behåller vi. Det är så politik fungerar. Vi bygger samhället som ett hus. Två steg framåt och ett steg tillbaka. Långsamt, långsamt blir det bättre. Det är den traditionella politiken. Men nu brinner det. Det brinner i vår hall och elden har ätit sig in halvvägs i vårt vardagsrum. Och då kan vi inte gå in i sovrummet och börja välja tapet. Det är fullständigt oförnuftigt. Vi måste agera nu och vi måste agera gemensamt. Det är inte en fråga om vad vi tycker. Det är en fråga om att rädda oss själva. FNs generalsekreterare Antonio Guterres höll ett tal så sent som igår. Det var en samling, ett klimatmöte för internationella klimatexperter där han deltog. Och han uttryckte sig som så att vi nu har ett val. Antingen agerar vi kollektivt tillsammans eller så begår vi ett kollektivt självmord. Det är upp till oss. Antonio Guterres känns det nästan som om han skulle kunna vara en del av klimatalliansen. För det är precis vårt budskap. Antingen agerar vi tillsammans eller så klarar vi inte det här. Det är ju förskräckande med de temperaturer som är i Europa. Och det är förskräckande med de dödsfall som elden tar, men framför allt som de höga temperaturerna tar. De senaste veckornas höga temperaturer har inneburit dödsfall i Europa som inte räknas i hundratal, utan som nu räknas i tusental. Människor som skulle levt idag om de inte hade utsatts för hettan. Vi är inte riktigt där ännu i Sverige. Vi hade en sommar 2018. Kan kanske för några kännas som länge sedan. Men det är ju alldeles nyss. Den sommaren hade Sverige en överdödlighet på ungefär 300 personer. Och våra skogar brann. Men som sagt, minnet är kort och vi glömmer bort. Och det kan kännas som vi är säkra. Men det är också så att klimatkatastrofen påverkar de i vårt samhälle som vi bryr oss allra mest om. Våra barn. Det är de som ska ta över det här samhället och den här planeten efter oss. Jag har varit engagerad länge i klimat- och miljörörelsen. Och det finns många olika saker som har fått mitt engagemang att öka. En del saker har varit stora internationella konferenser eller andra möten. Men en del saker har också varit i min alldeles egna vardag. För ungefär 4 år sedan. När jag satt och skulle till att äta frukost. Så gick min 14-åriga son från badrummet på väg in mot köket och så stannar han och så tittar han på mig och så säger han: pappa. Ja, säger jag. Det där med klimatförändringarna, det är ingen idé att jag skaffar barn, va? Och det där är ju förstås någonting som faller som ett spett av ångest i ett pappabröst. När ens barn frågar om det överhuvudtaget är någon idé att de också skaffar barn. Och det som gör det ännu värre, det är att när jag lyssnar på honom, när jag gav mig själv lite tid att tänka, så inser jag att hans fråga är fullt rationell och förnuftig. Våra framtidsutsikter är ytterst bleka. Och vi måste nu ta oss samman för att rädda världen och planeten till de som kommer efter oss.